Patrik, första dagen tillbaka i den här miljön i Saab Arena och Stångebro. Hur var det att kliva in i omklädningsrummet här på morgonen? Nej, det var såklart jättekul. Känns som det är riktigt bra energi i laget. Det var kul att se några grabbar igen. Och, ja, bara roliga för att komma igång igen. Fick ju återse några gamla lagkamrater idag, Marcus Högberg, Jesper Pettersson bland annat. Man kunde verkligen se glädjen i ditt ansikte över att få träffa dem igen. Ja, det är klart. Man blir glad när man ser dem igen. Man har inte träffat dem på jättelänge. Prata lite, se hur de har haft det. Ja, så det var kul att se dem. Lite gym och sen lite is. Hur var det att komma igång med allting igen? Ja, det känns skönt att komma igång igen. Som jag sa, det kändes som det var bra energi, bra fart på träningen, bra passningar. Så det känns som det är en riktigt skön gäng vi har ute. Bra spelare, så ja, det kändes skönt att komma igång. Hur mycket har du varit igång fram tills nu? Uppenbarligen liksom kört egen fysisk träning, men hur mycket har du varit på is här under sommaren? Ja, en till två gånger i veckan, så det ja, det är inte jättemycket, men det har försökt hålla igång lite grann. Kört med Jens Hoftes första divisionlag. Så det är bra att komma upp här och köra lite. Hur tror du kroppen kommer kännas imorgon då? För det blir ändå ett hack upp, det går lite snabbare och kanske lite tuffare. Hur tror du att du kommer att må imorgon bitti när du vaknar? Nej, jag kommer att må bra. Jag ska somna bra i natt, så annars är det bara att köra igen imorgon.